GB. Så vann vi 2-0. Så reportade de andra laget 2-0 till oss. Alltså reportade Martes 2-0 till de andra. Så den... Yo, is that one shot? Cause you're a hacky cunt. Det finns två. Det är här, 2-2 SND. Den börjar... Det är den enda typ Jordan Boss gör. Det är typ att bara kills. Alltså hade han typ spelat på vinner och hade han inte gjort så bra. You didn't! Gameplay off my computer. One after one shot upstairs. There's one shot pushing hill.